Här så ska jag bestämma tangentens lutning K. Jag har en graf till den här funktionen som har en tangent där då X är lika med 1 och det är där jag ska bestämma lutningen till den här tangenten. Då. Så vad gör vi? Jo, det jag gör det är att jag tar och deriverar den här funktionen G. Så jag tar G prim av X är lika med 3 stycken X upphöjt till 2. Och Sen sätter jag in x-värdet 1 så får jag g' av 1 är lika med 3 multiplicerat med 1 i kvadrat som är lika med 3. Så den här funktionen har en lutning som är 3 när x är lika med 1. Och Tangenten till den här grafen då, när x är lika med 1 måste ha samma lutning. Så det gör att svar här, k-värdet, måste vara lika med 3. Eftersom k-värdet är lika med g'1 som är lika med 3. Så där har vi svaret k är lika med 3.